roligt att se så mycket folk! Ja, härligt! Det är ju nästan fullt här inne ju! Härligt! Är ni taggade för lite cosplay-tävlingar? Först av allt vill jag presentera min fantastiska medvärd. Hon är en triple threat på scenen. Hon är en utbildad musikalartist. Hon är min medvärd och festmö. Nelly! Tack. Ja, och här vid min sida har vi ingen annan och ingen mindre än min festman. Och min medvärd Felix. Och han är... Vänta lite. Det måste vara fel kort. Vänta. Varför är det tomt? Ja, ah, okej. Okay. Så du är läkarstudent och studerar till läkare. Oh, he's just Ken! And his job is not beach. Det är stage, tydligen. Ja. Ja. Och tillsammans så är vi Choco Vanille Cosplay. Och vi kommer vara era konferensier för den här tävlingen. Ja, vi vet inte riktigt hur vi hamnade här på scen eller vem som godkände det. Men oturligt för er så är ni fast med oss hela kvällen. Jajamän! Ja, i alla fall. Välkommen till den stora, grandiosa cosplay-tävlingen för novis, intermediate och master. Ja, vi kunde inte riktigt välja en, så det blev lite gott och blandat helt enkelt. Och med tanke på allt fantastiskt folk backstage från massa olika fandoms så kommer vi få en riktigt, riktigt fantastisk tävling här ikväll. Men, vad är väl en bal på slottet och vad är en tävling utan domare? Välkommen upp på scen, Babblin Goat! Woo! Oj, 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 här kommer han. Spring, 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 spring. Snabbare. Och Babblin Goat allihopa! Välkommen, kom. Vår kom, nästa kom. Domare, Memorize Cosplay! Och sist men inte minst, Nukleara! Nu ska vi se, har vi någon mikrofon här? Jag fick ja, en mikrofon. Du fick en mikrofon här, lite. Så, när vi ändå har så fantastiskt talangfulla domare här uppe på scenen så vill vi ju passa på att ställa lite frågor. Och vi börjar med dig, Babbling Goat. Beskriv vad du letar efter i en cosplay med tre ord. Det är svårt, men teknik, karaktär och autenticitet. Svåra ord, men ändå. Det tycker jag. Vill du skicka över mycket till Memorize Cosplay? Jag är lite nyfiken. Vad är din expertis inom cosplay och crafting? Jag skulle nog säga att det är color blocking. Nu har jag tyvärr inte så mycket som bevisar det på mig. Men ja. Härligt. Ja, det är inte helt enkelt. Och vår sista domare, Nukleara. Vilken är den roligaste cosplayen du har gjort? Det är nog faktiskt min första riktiga tävlingscosplay. Jag fick lära mig göra saker ordentligt och insåg att det var ganska kul. Härligt! Alltså ser de inte fantastiska ut hörni? En stor applåd! Ja! Men jag tycker lite synd om dem för de har den omöjliga uppgiften att kora alla vinnarna här i tävlingen. Ja, suger att vara om. Hej då för er, då får ni gå till era VIP-säten här och skriva era viktiga anteckningsblock och vara viktiga helt enkelt. En pytteliten detalj kvar bara. Eftersom detta inte bara är en liten utan en stor grandios cosplay-tävling så har vi tre olika kategorier. Novice, Intermediate och Master. Ja, och för er som inte är bekanta med novice-kategorin till exempel. Ja, det är för de som inte har tävlat förut, kanske och vunnit, och de som inte har någon utbildning inom cosplay-relaterade ämnen. De måste göra sina kostymer själva, men de måste inte göra alla delarna av kostymen helt själv, utan bara de stora, viktiga delarna. Och de får också köpa befintliga, redan färdiga prylar och modifiera dem lite till sina cosplays. Precis, sen har vi Intermediate också. Och där så får man ha vunnit tävlingar och man får ha utbildningar, men det är inte ett krav, så det är en kategori som är öppen för alla. Och sist har vi Master. Och i Master så tävlar man inte bara med sin cosplay utan man tävlar också en liten performance. Ett litet uppträdande där man får gestalta sin karaktär och verkligen visa hur bra man känner sin karaktär. Och de kvalar dessutom för Cosplay SM och därmed även i förlängningen till NCC. Precis, och nu kommer vi börja med vår första kategori, nämligen novice! Ja, ni kanske tror att det här är nybörjare, men jag kan avslöja för er att de är helt grymma här backstage! En stor applåd kanske? Ja! Kära publik, är ni redo för lite awesome cosplay?
Grace! Nej, vänta, vi glömde en jätteviktig sak. Vänta lite. Vadå? Vi glömde publikens uppgift. Ah! Just det. Alltså, så fort ni får syn på den minsta delen av cosplay, då vet ni, hurrar, ropar, showar, dansar, whatever, så högt ni kan! Fixar ni det, eller? Woo! Ah, jag tycker vi testar en gång till, från tårna nu. På tre. Ett, två, tre! Alltså det var perfekt! Då tycker jag att det är dags för oss att lämna scenen och ge plats för vår första deltagare! Woo! Plats på scen! Sparonyx som Leon Kennedy från Resident Evil 2 Remake! Näst upp på scen, Witchikos som Mirael från ASK Journey! Pil som Mami Tomoe från Quella Magi Magica! Dilemma Emma som Ai Hoshino från Oshinoko. Maru cosplay som Woodscat Queen från League of Legends. Jasper som Kifri från Witch Hat Atelier. Northstar cosplay som Ahsoka Tano från Star Wars The Clone Wars. Nico som Pickle P från Dark Souls! Oj, oj, oj! Vilka fantastiska cosplays! Yeah! Men, Nelly, jag vill se dem igen. Vill inte ni se dem också? Välkommen upp och se cosplay novisdeltagarna ännu en gång! Alltså, de var ju helt magiska! Eller hur? Men vet du vad? Vi har sån tur, för vi har fler deltagare, för vi kommer gå över till kategorin Intermediate nu. Intermediate är, som ni kanske kommer ihåg, en öppen kategori för både de med och utan utbildning och för de som både vunnit tävlingar och de som inte vunnit tävlingar. Precis. Och för att delta i Intermediate så måste man ju ha minst 10 stycken olika kåsor från här. Nej. Det stämmer inte. Men jag är i alla fall väldigt exalterad att se lite fler cosplays. Men vänta. Vadå? Vad säger de? Du får berätta för dem. Vad säger de? Jag fick höra att publikens applåder hittills har varit top notch! Åh, vad bra! Härligt! De hör er hela vägen till Linköping och tillbaka 10 gånger om. Men det betyder att ni måste fortsätta att vara minst lika grymma för vår nästa kategori, Cosplay Intermediate.
Vi kör igång, eller hur? Det tycker jag. Då går vi av scenen och så får ni en varm applåd! Först upp på scenen, Urk som Shadowheart från Baldur's Gate 3. Nell Cosplay som Spirit Blossom Aerie från League of Legends! En varm applåd för August som Ezreal från League of Legends! Plats på scen, Lisa Cosplay som Yuri från Street Fighter 6! Sensia Cosplay som Boofer från The Hobbit, Peter Jackson Movie. Deltagare i Cosplay Intermediate. Nej, det var lite ensamt här på scenen, va? Jag tycker det. Vill ni se dem igen? Publik, är ni trötta på att applådera? En till applåd för Cosplay Intermediate! Jag hoppas ni har mer var det kommer ifrån, för nu är det dags för vår sista kategori, Master. Och som ni kanske kommer ihåg så kommer inte de bara bjuda på fantastiska cosplays, utan även en performance. Och de tävlar inte bara här, utan de kvalar även för Cosplay SM och även då i förlängningen till NCC. Precis, och domarna då kommer ju inte bara kika noggrant efter alla de här små detaljerna i kostymerna, utan också hur bra de kan agera som en karaktär
i en performance då. Och vad är en performance kanske man undrar om man är ny här och så? Jo, det kan vara lite vad som helst. Det kan vara en liten sketch, kanske en dans, någon som sjunger, magitrick, whatever helt enkelt. Och vi har förberett en performance just för er två! Vill ni inte se våra performance? Yes! Okej, Felix, är du redo? Gör en backflip! Va? Gör en backflip! Gör en backflip! Wow, wow. Gör en wow, backflip! Wow, wow, wow! Nej! Wow, nej, no. Jag kan inte göra en backflip! Vad jag menar du? Nej! Ny till dig! Det var ju en stor besvikelse, men jag lovar er att våra deltagare kommer inte vara öriga alls lika besvikna som min medvärd. Ja, men hörni, nu slår vi upp händerna på vår första deltagare, nämligen House of Myron som Somtarion från Baldur's Gate 3! Ornate mace hovers before you. You recall all the measures meant to keep you from reaching this place. Taking this mace would surely lead to something quite disastrous. Take it, Astarion. The power will be worth it. Sweet hells, were you thinking? Activating that lance? I was right there! Gods! Do you have any idea how much that hurt? I thought the Mind Flayer parasite protects you from the light. Well, apparently there's a limit. Somewhere between a nice summer's day and the full concentrated power of the sun! Sorry, I'll be more careful next time. Next time? No. If there is a next time, I'll be the one aiming the all-powerful weapon, thank you. Although, I do appreciate you trying to fix your mistake. Just don't do it again. Now, shall we go? Or do you have any other chaos you need to unleash here? Here you get a little microphone. Come scooty, scooty, scooty. Well, I imagine you have played Baldur's Gate 3 quite a lot. Yeah, quite a few hundred hours of that. Yeah, it obviously turns out that way. But there's a lot of very cool characters in that franchise. Was it hard for you to choose which character to cosplay as and which costume? Not so much. I kind of have a type. And my type tends to be sad elves with white hair. So even before the game had come into, like when it was still in, before it had come out for the general public to play, people were sending me pictures of Astarion and they were like, they've taken everything that's your typecast and put it into a character. They were like, there's a sassy vampire elf with white hair. And I was like, I guess I'm cosplaying him. So it was a match made in heaven. Yeah, then. Absolutely. Do you have any favorite scenes from Baldur's Gate 3 as well? Apart from this one, which is absolutely hilarious, I actually really love the when you decide whether Astarion is going to ascend or not ascend, he's beating his vampire master, who's his abuser, so it's quite a serious scene. And you can choose whether he continues that cycle of abuse and takes the place of his master, or if he decides not to and be a better person and
kill him instead. So that's serious. It's quite a... Thank you so much. A huge round of applause to you. Näst upp på scen är Kuro Eri som Howl Pendragon från Howl's Moving Castle! Kom fram här på scen. Varsågod, ta en mikrofon. Jag tycker en till applåd! Inte ett enda ord sagt och ändå satt det så i hjärtat. Men hur kommer det sig att du väljer en performance helt utan ord och bara fylld med vacker, vacker dans? Ja, nu kanske jag gör det lite irriterade och lite arga på mig. Men när jag försökte hitta på vad jag skulle göra så lyssnade jag på dubben på engelska för första gången och tyckte den var hemsk. Sorry. Jag tänkte, men gud, jag kan ju inte ta på japanska. Hur ska jag kunna göra det? Svenska, folk kommer inte fatta heller alla. För många pratar engelska. Tänkte jag så här, do I need voice at all? Så jag jobbar med dans och det är någonting, ballett är någonting jag håller på med. Och jag har alltid velat sett ett performance, eller en ballettvariant av Howl's Moving Castle. Jag tänkte, I'll do it myself. Jag tycker publiken i alla fall verkar säga sitt, att det var ett bra val. Tusen tack! En till applåd för Kuri Eri! Och nu är det dags för Darkest Tears att komma fram på scenen som Xena från Xena Warrior Princess! They're taking an awful long time. They were just going to the market. Even for Gabrielle and Joxer, that should be easy.
So this is why he sent us? Didn't your mother teach you any manners? Off the flow of blood to your brain. Now you have 20 seconds to tell me why you're here. Draco! He's looking for you. Draco, huh? Might have to pay him a visit then. Now get out of here! Time to get Gabriella, Joxer, and let's show this Draco the true power of the warrior princess. Wow! Vad mycket stage fighting också! Grymt ju! Här får du lite mikrofon så kommer vi fram här lite. Vi bits inte, det är vi som borde vara rädda när du har svärd och allting. Ja, alltså, eller den mystiska lilla chakram-boomerang-gängen. Och mystiska grejen. Alltså stage fighting, det är ju inte helt enkelt. Hur lång tid tog det att liksom koreografera det? Ja, alltså vi har ju tränat sedan i maj. Men vi hade ett plötsligt avhopp så att en person har kommit in idag. Vilket gör mig väldigt imponerad, men också tydligen så har jag haft en tydlig vision som kan förmedlas. Härligt, alltså jag märkte inte att det var en inhoppare. Märkte ni någonting utav det? Nej, det var helt fantastiskt. Du har en grym inhoppare och en grym koreografer. Men jag är lite nyfiken, här är väldigt avancerad cosplay. Vad skulle du säga var det svåraste att göra med den? Alltså, utöver allt läderarbete som liksom, ja, läderkorsett. Kanske inte det enklaste i hela världen. Men jag skulle säga att det som var absolut svårast var att lista ut hur jag skulle spela in mitt eget alalala skrik utan att göra mina grannar helt galna. Ja, vad hade du för ursäkter liksom på lager ifall de hörde? Det blev inte så mycket ursäkter, utan jag satte mig i bilen och körde motorvägen och skrek och hoppades att ingen annan skulle tro att jag var sprittsprångande galen. Nej, du kanske var lite sprittsprångande galen. Kanske var det som gjorde att det blev så autentiskt. Alltså, vi är ju cosplayare, så... Precis. Tack så jättemycket. Och varm applåd till dig igen. Dagens tips, hörrni! Då har det blivit dags för vår sista deltagare i Master och för kvällen. Ja. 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 Men dags på scen. Fantasy cosplay som Alice från Alice in Wonderland. En stor applåd! Hello, is anyone there? Back again, Alice. Rabbit? Why, I was just looking for you. Well, don't just stand there. Come in, come in. Oh, I would. Except, it's kind of locked. Won't budge. Uh-uh, can't get through. You mean you don't have the key? What key? This key? Why, it's too tiny. Yes it is, Alice. I wonder. Well, let's see then. Mad Hatters sprinkle some madness. Double trouble makes you double. Drink me. Well, if you say so. Oh, Rabbit, give me your watch, please. My watch? No. Don't be silly. Just give it... I hope that wasn't important to you. But while we wait, want to hear some clock jokes? It's not a laughing matter. I suppose not. We could just stand here, in silence. Tick, tock, tick, tock. Sorry. Minding my business. Look, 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 look.
Da-da-da-da! Rabbit, it's too big. How am I supposed to get through the door now? Shall I push you through the door? OMG, perfect! Rabbit, bestie, it's so good to see you finally. Now, tell me everything. What's new in Wonderland? Someone has been painting the Queen's roses red, and she's not happy. I think it's time you left. Who's that over there painting my flower? You better hurry. Run, Alice, or it's off with your head. Wow, wow, wow! En stor applåd för Fantasy Cosplay! En liten mikrofon. Kom, kom fram, kom fram. Man trillar inte, jag lovar. Först och främst, fantastiskt jobbat. Tacka, tacka. Det finns ju väldigt många olika versioner av Alice från Alice i Underlandet. Ah. Vilken version har inspirerat den här cosplayen? Ja, det är ju en limited edition docka. Och där får man använda lite fler tekniker än den från... den animerade, eller tecknade från 50-talet. Så jag är väldigt inspirerad att göra det. Och vad är det bästa med Alice i Underlandet? Oh, bra fråga. Jag tycker ju inte om filmer faktiskt. Men jag älskar allt det här whimsical, det här knasiga. Yeah. Mm. Och... ja! Woo! Ja, nej. Tack så jättemycket Fantasy Cosplay. Tack, tacka. Fantastiskt bra jobbat. Tack. En stor applåd! Och nu kommer jag be om en ännu större applåd för alla i Master! De var helt grymma helt enkelt. Oj, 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 vad grymma. Ja, Nelly. Vadå? Du har glömt dina horn. Ja, fast du har också glömt dina horn. Och din gylfinera. Det här med små detaljer kan ju vara lite klurigt och ganska svårt för er att se där bak i publiken. Men som tur är så har våra domare redan tittat på alla de här cosplayerna i en så kallad prejudgment, då de har fått grotta ner sig i alla de här små detaljerna som finns på cosplayerna, som små pärlor, stygn och ja, ibland gylfar. Precis, och för att ge de här domarna lite mer betänketid så har vi ordnat igång en liten mellannaktsnummer för er. Spännande! Ja, det kommer vara lite medley så att kan i sångerna. Så sjung med vet jag, så högt ni kan! Och med det sagt så är det dags för dig att gå. Så. Ja, ja. Musikalartist och Ken. Ja. Ha det bra. Ja. Kör hårt. Älskar dig. Ja, ja. Du kommer gå bra. Ja, hej då. Ja. Nu räcker det. Gå. Ja. I wanna be the very best. No one ever was. Catch Pokemon's my real test. Straight and miss my call. Come here next! I've been searching across the land, searching far and wide. Teach Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch them all. I know it's my destiny. Pokemon, friends in a world we must defend. Pokemon, gotta catch them all. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon, gotta catch them all.
Den här vet jag du kan! Kom igen nu! You've got a twisted. I'm not the one who needs a new attitude. Maybe you missed it. But I'm not hashtag. And I will do nothing less than what I please. Woo! I'm the backbone of the beast. Mad that I'm acting respectless. Well, that's the way I could respect this. Sorry, group attending. Just when our overlords are scared to fight. You're long past trending. Sorry, babe, but I ain't swiping right. You lost your relevance. We can't act without more intelligence. No wonder I'm so respectless. I could eat you up for breakfast. Är du redo? Kom igen nu! This is gone back together. And I'm never going down at the hands of the likes of you. Because I'm so much better. And every part of me is saying, go better! So I'm also gonna play by your rules. Come at me without any of the fancy tools. Let's go, just me and you. Let's go, just what I'll do. Go ahead and try to hit me if you're able. Can't you see that my relationship is stable? I can see you hate the way we're intermingled. But I think you're scared cause you're single. You're never gonna stop what we made together. The two of us will stay like this forever. If you break us apart, we just come back new. And I will always define the gem that you are. I am made of love, love. That's credit card. I like skipping gym, scaring her, screwing him. I like killer clothes, kicking us in the nose.
If you like the balls, you can go play dolls. Make your mommy fix you a snack. Wow! Or you could come smoke, pound some rum and coke in my poncho with the quarterback. Wow! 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 Honey, what you waiting for? Step into my candy store. Time for you to prove you're not a loser anymore. So step into my candy store. It's funny how some distance makes everything seem small. The fears that once controlled me can't get to me at all. Can do to test the limits and break through. No right, no wrong, no rules for me. I'm free. Let it go, let it go. Making a note here, huge success. Det var så bra. It's hard to always state my satisfaction. För det var så bra publik helt enkelt. Average science. We do what we must because we can. For the good of all of us, except the ones who are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And it's not your name, and you're making me scum for the people who are still alive. Can anywhere inside be a tent? Is it my destiny to live a life and die of blonde fragility? I'm just Ken, where I see love, she sees a friend. What will it take for her to see the man behind the tan and fight for me? I'm just Ken, and that's enough. And I'm great at doing stuff. So hey, just check me out, 'cause I'm just Ken. My name's Ken, and so am I. Take that manly hand in mine. So hey world, check me out, 'cause I'm just Ken. We are all, yes, Ken. Alltså det var tur att jag kom in där i slutet. Ja, tror jag räddade lite. Ja, det är bra Ken, det är bra. Ja, det är bra. Du är grym. Tack. Nu får domarna ha tänkt klart, eller vad tycker ni? Vi vill ha lite vinnare snart, va? Ja! Men jag tycker det är lite svårt att ge ut priser till någon som inte står på scen. Sant. Så alla priser kommer till oss då? Ja! Va? Kom igen! Nej, förlåt. Nej, Sam säger att det inte går. Okej. Men då får vi ta upp alla cosplayer på scen! Ja! Okej, då går vi bara på scenen och så kommer vi ta upp alla cosplayare igen. Antar jag. Right? Är cosplayerna redo här bak? Jajamän! Då presenterar vi från novis Veronix! Witchy cosplay! Teen! Dilemma Emma! Maru cosplay! Jasper! North Star cosplay! Nico! Och
från Intermediate. Urk! Nels Cosplay. August! Misa Cosplay. Ska vi se om vi kan få fram de andra namnen också. Det är svårt med halter här nu. Där! Från Master, Arsensia Cosplay! Nej, vi är inte klara med Intermediet! Vi har Arsensia Cosplay, vi har Sassusham 92 och vi har House of Myron. Nu Master! Nu Master, förlåt! Vi börjar med Kuro Eri! Va? Okej. Darkest Tears! Och Fantasy Cosplay! Jajamän! Och vi behöver såklart några domare också! Vi har Babbling Ghost! Vi har Nukleara! Och Memorize Cosplay! Ja, hörni, nu är det spännande! Det är nämligen så att idag, och eller ikväll snarare, det blir inte dag längre, så kommer det delas ut 6 stycken olika priser, eller likadant, ja. Det kommer göra för att delas ut 6 priser! 3 stycken, det är Judge's Choice. Så de alla där, de har varsitt kuvert med en egen cosplayer de har valt som de tycker förtjänar att få en trofé. Men här har vi också lite kuvert, vill du berätta om dem? Efter det så har vi vinnarna av de olika kategorierna. Vi har en Novice Grand Prize, en Intermediate Grand Prize och en Master Grand Prize. Men vi börjar med Judge's Choice. Babbling Goat, vill du take it away? Eller har ni en annan plan så kör den planen ni har. Vi hade en liten grundplan, vi kör på den. Plan. Ska vi se om jag kan läsa vad jag har skrivit. Denna cosplay hade en stor trogenhet i spelet, slitstarka sömmar och material som var som gjorda för att överleva apokalypsen. Med risk för blod stänker jag min Judges Award till Sparonyx som Leon Kennedy från Resident Evil 2. Jag ska hämta en mikrofon här så ska du få en liten intervjufråga här. Den vanliga frågan. Hur känns det just nu? Konstigt. oväntat. Jag trodde inte jag skulle vinna alls. Någonting. Du trodde inte det? Nej. Men det gjorde du. Ja, tydligen. Du får tro mer på dig själv helt enkelt. Exakt, här är vi. Så. Varm applåd till Sparonyx! Snyggt jobbat! Vart vill vi ha henne? Kanske bland er? Nej. Du får komma med oss. Kom hit. Kom hit till bordet med oss vet jag. Nej, ni ska ha mikrofonerna. Nu snor vi allting från er, men vi springer. Så! Nu är jag också antagad. Varför får vi köra nästa? Ja! Okej. Nästa, Judge's Choice. Den här cosplayaren visade oss fina sömmar och väl bearbetade lager i en dräkt som väl återskapade karaktären. Vi var alla redo att följa med på deras resa. Min Judge's Award går till Arsensia Cosplay som Boffer från The Hobbit. Oj, oj, oj. Jag ska inte prata det. Förlåt. Du ska ha den. Går det här bra? Ja, det går bra. Går det bra, publiken? Okej. Okay. Förutom Boffer, vilken är din favoritvärg? Torin. Torin. Och jag älskar Bilbo, jag älskar alla dvärgarna. Du älskar alla dvärgar. Alla i The Hobbit. Men du, hur känns det att representera alla dvärgar i världen och alltså, vinna en Judge's Choice? Det känns... Boford tycker jag är så underbar så att han är, av alla dvärgar så är han verkligen förtjänt att vinna någonting. Han är mysig. Han är mysig. En stor applåd för vår dvärg Boford! Ja, och då har vi kommit till mitt Judges Award. Med en sällsynt karaktär där olika delar ignorerar konceptet av gravitation blir jag imponerad av ett klädesplagg som jag själv bär. Gjort av olika material som både var lätta och tunga så prydde den karaktärens huvud som en välbalanserad krona.
Mitt Judges Award går till Witchy Koss, Samuel från AFK Journey! En ännu större applåd för Witchy Koss! Du får en pokal och du får en mikrofon. Trodde du att du skulle vinna Judge's Choice när du vaknade upp i morse? Nej! Men hur känns det då att den här fina domaren har tyckt att just du var bäst? Jag har tappat orden. Alltså jag håller på att typ gråta och mitt hjärta håller på att typ hoppa ur min... Du verkar i alla fall ha vunnit både publikens och domarens hjärta. En stor applåd! Ja, hörni, det var alla tre Judges Choice, men nu går vi över till Grand Prizes och vi börjar med Novis. Och här har jag ett väldigt hemligt kuvert som jag tagit av mig handskarna på så att jag kan öppna det. Kan man få en liten trumvirvel kanske? Vinnaren av Novis. Får ni veta alldeles strax, för det kommer en motivering först. Vi väntar lite med trumvirven. Här är motiveringen. Glitter, glamour och volanger som heter Duga. Med fint hantverk och en fantastiskt vacker peruk var denna cosplay som gjort för att stå på scen. Nu trumvirvel! Vinnaren i Grand Prix Cosplay Novis på Närcon Expo 2024 går till... Dilemma Emma! Wow, wow, wow. Här står du med lila vackert hår och lila vackra ögon och håller i en minst lika vacker pokal. Hur känns det? Alltså det känns helt sjukt. Alltså jag trodde inte jag skulle vinna verkligen. Alltså gud, jag känner mig jätteglad. Alltså. Men du vann domarnas hjärta och jag tror även publikens. Har jag rätt? Nu går vi över till nästa grand prize, nämligen för intermediate. Och vi börjar med en motivering. Med fin rörlighet, korrekta proportioner och en insida som höll samma kvalitet som utsidan. En fantastisk peruk som överlever många fight framöver. Trumvirvel. Cosplay Intermediate Grand Prize från Närcon Expo 2024 går till Misa Cosplay! Wow! Kom fram, kom fram! Det här förväntade mig inte alls. Jag sa till alla mina vänner att jag kommer inte vinna. Men det gjorde du ju! Eller hur? Nu har jag en fråga. Bodypainten, hur lång tid tog det? Oj, det tar timmar egentligen. Timmar. Ja. Timmar, och det var så värt det. Tack. Oh, gud. Alltså, här har vi vinnaren av Intermediate! Hörrni, nu är vi inne på Masters Grand Prize. Ooh, spännande! Kan man få ett ooh? Och bara titta på den här fina pokalen! Wow. Är ni redo att höra motiveringen? Ja. Med en sömnad som heter Duga. Och tekniker som endast en specialist kan uppnå som gjorde att deras kläder följde med i en dans som om de var gjorda av luft. I ett kvalitativt performance fick vi uppleva känslor som man endast får uppleva i en ballett.
Är ni redo? Tror vi med vinnare för Cosplay Master Grand Prize för Nacon Expo är Kuro Eri som Hal Pentagram! Den är tung. Tappa den inte. Kom fram! Publiken, en till applåd! Behöver du andas en sekund? Gud, hur känns det att vinna Cosplay Master? Jag kan inte säga det. Får jag gissa? Känns det bra? Väldigt bra. En applåd! Publiken, vill ni inte se pokalen? Visa pokalen en sista gång för publiken. Ja! Kan inte alla vinnare komma fram så ni får en rungande applåd? Alla vinnare fram, fram, fram i mitten. Sådär ja! Snyggt! Och vet ni vad? Nu är det dags för chansen så alla deltagare fram, fram, fram! Tack så mycket för ni har varit en fantastisk publik! Och det var allt för oss. Fantastiska domare och värdiga vinnare. Eller vad säger du, Nelly? Absolut. Och en varm applåd till er publiken. Ni har varit fantastiska. Vi har ingenting mer att erbjuda förutom lite dansfest. Så att ha en riktigt bra konvent.